see, Emacs. Just det, vi har tittat på partiella derivator, Lagrange-ekvation och ett Lagrange-exempel och nu blir det lite grann live-kodning. Vi kan hoppa över det som stod här uppe och komma till en nästan tom fil. Så jag ska prata lite grann om typklasser i Haskell här. Och typklasser, eftersom vi har mycket av det i matematiken. När jag säger typklasser så är det förstås en speciell terminologi från just språket Haskell. Men jag använder det eftersom jag vill kunna implementera de här sakerna. Och här har jag hittat på en fånig liten typklass som heter C, bara för att illustrera det. Så att, vad kan man tänka sig en typklass är? Man kan tänka det som en mängd av typer med vissa gemensamma egenskaper. Så att class CA, det säger då att A, eller klassen heter C och det är en typ som heter A, en typvariabel som heter A här. Och den är med i klassen om man kan definiera en funktion som heter foo och den ska gå från A till A. Så till exempel så kan jag tala om för den med hjälp av syntaxen instance att int är en av de typerna. Så det här egentligen säger att klassen C är mängden int, bool och string. Och den gemensamma egenskapen är att ha en implementation av foo. Ja, från A till A då. Okej, och här har jag bara hittat på några exempel. Alltså för int så plussar jag på 1, för bool gör jag not och för en sträng så gör jag reverse. Bara för att illustrera. Så om jag nu laddar in det här. Ja, här har jag gjort test C då som sagt som ni ser är 4. Men om jag säger foo och hävdar att foo, ja, vi kan göra så här test C1 och så 2, 3. Vi kan anropa den 3 gånger, samma funktion foo. Så kan vi säga att vi anropar den på false som är en bool. Jag behöver inte ens ange att det är en bool. Och så kan vi applicera den på Patrik. Så kan vi ladda in nu. Så har vi test C1 är 4, 1 mer än 3. Test C2 är true, vilket är not false. Och test C3 är Kirtap. Kirtap Nosnai är föreläsarens namn baklänges. Eller Nosnai Kirtap kanske. Ja, så att då har vi ett liksom påhittat exempel. Och det är förstås inte de påhittade exemplen som motiverar varför vi ska syssla med det i den här kursen. Men det ger lite grann av en illustration att det är egentligen bara en mängd av typer och där vi för varje typ måste tala om hur vi implementerar de operationerna som anges. Så att om vi nu tänker oss något mer matematiskt så kan vi säga att vi hittar på en klass här som heter add. Additive kan vi kalla den. Så en viss typ är additive om vi har en operation som heter add från A till A till A och dessutom en som heter zero som är av typen A. Så om vi nu går över hit och kollar att det är syntaktiskt korrekt. Okej, vad är nu add? Ja, jag har inte sparat filen än. Då var det lite svårt att veta om det var typ korrekt eller ej. Okej, vad är typen på add? Ja, den ligger i den. Vi kan göra så här istället. Vad är typen på add? Så det här är typen på add. Det är alltså för vilken typ A som helst som är i typklassen additive, alltså som ingår i den här mängden som heter C här men som nu heter additive.
Då kan den ta A till A till A. Men i det här läget, om jag inte skriver någonting mer, så är den här mängden är tom. Så nu är mängden additiv helt tom. Så den är inte särskilt användbar än så länge. Jag måste skriva någon slags instansdeklaration. Så jag kan skriva här då instance additive int. Where, har du något förslag? Plus låter ju alldeles utmärkt. Och zero lika med. Jag skriver zero lika med noll där. Det tycker jag verkar vettigt. Nu ska vi se vad då den här säger. Den läser in det. Okej, nu kan jag prova att skriva add 0 1. Ja, okej. Nu är den lite generell av sig här. Den säger att ja, add 0 och 1. Om A är både additiv och dessutom ett tal, då får vi ut typen A här. Så om jag är lite mer specifikt, den vet inte att 1 är just av typen int. Det skulle kunna vara en double eller rational eller något. Men om jag är specifik och säger att det är en int, ja, då blir det vi förväntar oss. Och faktum är att om jag skriver 1738 här, vad jag än säger så kommer ju add 0 att vara identitetsfunktionen. Så det här är ett typiskt exempel då på vad för slags matematiska egenskaper man kan tänkas vilja ha. Så vi har, om vi gör lite lineup här, vi har i klassdeklarationen så talar man vilka operatorer, om vilka metoder den har. Metoder, kolon, add och zero. Och i instansdeklarationen så talar man om hur metoderna implementeras. I det här fallet som plus och noll. Notera att det finns inget som hindrar oss att göra dumma saker här. Vi kan säga add är lika med gånger och zero är lika med 7. Nu var det någonting. Ja, här fick jag inte sätta en kommentar. Så. Om jag nu skriver add ja, 2 som är en double med 0 så får jag 14. Alltså jag får 2 gånger 7. För jag har benhårt hävdat här att 0 är 7. Och det är kanske inte helt lyckat. Så att det finns en stor frihet under ansvar kan man väl säga här. Att inte ge instansdeklarationer som bryter mot naturliga matematiska lagar. Då kan man fråga sig vad då för naturliga matematiska lagar? Ja, additiv så ska man i alla fall förvänta sig att zero, alltså nu ska vi se. Add zero, oj, zero x ska vara lika med x som ska också vara lika med add x zero. Till exempel. Finns det något sätt att fixa den här instansdeklarationen så att den här lagen gäller? Någon som har ett förslag på hur jag kan rätta till den här så att jag uppfyller lagen som jag vill ska uppfyllas i klassen? Jag kan fixa det på minst två olika sätt i alla fall. Någon som har ett förslag? Kan säga, någon som har ett förslag som inte är samma som additive int. För då blir det lite tråkigt. Zero lika med 1. Ja. Så om jag skriver zero lika med 1. Vilket man kan ju bli sån här liten, ja, vad heter det, ny sanning, alternativ sanning eller något. Man kan ju bli lite förvirrad av det, men rent logiskt sett, en lag som jag sa, verkar ju stämma i alla fall. För om jag nu skriver add 0 och sen 3, typ double, så får jag tillbaka 3. Så att egentligen namnet additive här, om jag bara har den här lagen, så är namnet additive kanske lite för specifikt.
Den är inte additiv om jag har den här ragen, den är bara en monoid faktiskt. Så det kanske borde heta monoid. Egentligen monoid. Men jag kommer att kalla den för additiv för jag vill ha en annan precis likande klass som jag kallar för multiplikativ. Så jag har nu en klass där jag istället för add har mull och one. Och den är egentligen också monoid. Den ska ha samma egenskap. Nu är det inte add utan det är mull. Och det är inte zero utan det är one. Men jag förväntar mig en lag av samma typ. Och vi kan väl för att omväxla lite grann. Ja, vi gör så. Jag flyttar den här dit. Multiplicative double. Ska vi se om den får plats på. Ja, så är det gånger 0 och 1. Sen kan det vara bra att ha båda instanserna så jag tror jag lägger in här också double. Så att nu kommer det se ut som att de här deklarationerna är precis samma, men det råkar vara så att det redan finns en typklass som heter num, så plus och noll är egentligen olika saker i de här två fallen. Och jag kan också på samma sätt göra två kopior av den här och göra int. Få den att uppfylla samma regler. Ska vi se. Oj, oj, oj. Zero lika med 1. Multiplikativ. Ja, jag ändrade inte add här. Det är bra att man har interpretatorn som kollar ens kod. Så, nu fungerar den. Vid det här laget så ser man ju att de här raderna börjar bli för långa så att den mer typiska syntaxen är ju att man skriver den så här. Man har en klass och så räknar man upp de operationer man vill ha. Och så en instansdeklaration eller så. Ja, så nu har vi alltså byggt upp två stycken exempel på numeriska klasser, additiv och multiplikativ. Och vad kan vi skriva för testexempel här nu då? Exempel 1. Så jag vill skriva någonting som använder 0 och 1 och som gör något annat än bara nollor eller ettor. Kan vi skriva, till exempel kanske vi ska skriva 2. Hur kan jag definiera 2? One add one. Ja, jag skriver det prefixform. One add one one. Ska vi se vad som händer om jag försöker. Oj, failed. Ja, okej, okay, ambiguous. Precis, den vet inte nu vilken typ den ska ha. Så jag får tala om lite mer information. Jag ser att det här är additive. A. Vi kan prova om den här typen fungerar. Då säger den, ja, det måste lägga till multiplikativ. För att faktum är att add kräver additiv, men jag behöver den också multiplikativ. För att one är i den andra klassen. Så den här syntaxen, parentes och så en klass och en annan klass, betyder att A kan vara vilken typ som helst, men den måste både vara additiv och multiplikativ då. Låt oss se om den gillar oss nu. Okej, nu har vi alltså värdet 2. Och här står det 2.0 och då kan man fråga sig vilken typ hade det här värdet? Ja, det var alltså ett generellt värde men det specialiserades till 2.0, alltså double. Så att om jag vill så kan jag tvinga den att vara en int.
eller tvingar den att vara en double. Så det generella uttrycket to här kan ha olika typer så länge de finns i snittet mellan de här mängderna. Mängden av typer som uppfyller additive och de som uppfyller multiplicative. Okej. Okay. Så nu har vi utökat oss en bit på vägen. Jag kommer inte att ta subtraktion och division just nu, men jag skulle vilja göra steget till funktioner. Vi har ju pratat ganska mycket om att vi kan göra, hur var det vi kallar den? OAD. Ja, jag kan definiera den här. OAD var en funktion som skulle ta, ja, nu gör jag typsynonymer, typ fun lika med real till real, type real lika med double. OAD ska ta två funktioner. Vi hade med den på förra föreläsningen. F och G, och den ska bli en funktion som tar x till add av f av x och g av x. Notera att nu skriver jag add här. Får vi se om detta fungerar. Multiple declarations, okej. Okay. Så den här var redan definierad tydligen. Någonstans. Ja. Så nu har jag skrivit en funktion som använder add. Jag har sagt att den ska ha typ fun till fun till fun. Det vill säga att den adderar funktioner och den ger tillbaka en funktion. Om jag provar OAD, måste ha två exempelfunktioner också. Okej, okay. Exempelfunktioner, F1. Vi kan ta kvadrera och F2 är lika med multiplicera med 2. De hade vi, förut också. OAD F1 F2. Okej, okay. Not in scope variable. Ja, jag har inte laddat in den. Okej, okay. Integer with double. Jag måste också ge dem typ. Låt oss säga att F1 och F2 har typen fun. Och så har vi då exemplet OAD F1 F2. Ja, okej, okay. Det är en funktion och i punkten 3 så har den värdet 15. 3 kvadrat plus 2 gånger 3. 9 plus 6, 15. Okej, okay, så OAD är ett sätt att addera funktioner. Jag skulle vilja att add gick att använda direkt. Jag skulle vilja att det skulle gå att skriva add FG. Eller add F1, F2. Och inte bara OAD. Det vill säga, jag skulle vilja att det finns en instans. Instans additive fun where add är lika med OAD och 0 är lika med, ja, har ni något förslag vad 0 ska vara? 0 är lika med id. Vi kan ju till att börja med först se om det är typkorrekt. Så den är typkorrekt, men frågan är om den uppfyller de egenskaper man skulle förvänta sig. Och vi tar add f1 0. Okej, okay, det är en funktion. Vi applicerar den på 0. Okej, okay, den är 0. Det är kanske inte ett jättebra exempel. Så f1 var i alla fall kvadrera. Och i punkt 1... Så nu kanske vi ska ta det här exemplet och skriva några i en kommentar här. Add f1 0 1. Det borde vara lika med, eller ja, enligt den här definitionen i alla fall så är det lika med OAD f1 id 1. Vilket är lika med, ja, enligt den här funktionsdefinitionen då, add av f1 av 1 och id av 1. Lika med add av 1 upphöjt till 2 och 1. Vilket är lika med 1 plus 1 lika med 2. Vilket är ju för sig sant, men den uppfyller inte egenskapen att om man lägger till 0 till någonting så ska den vara samma.
För 2 är inte lika med 1 i kvadrat. Så id verkar riskfyllt. Någon som har ett annat förslag? Ja, lambda x till 0. Vilket är samma sak som konst 0. Låt oss testa igen. Nu gör vi add f1, 0, 1. Och då blev det 1. Och 2 blir 4 och 3 blir 9 och så vidare. Så den är samma som f1 av 1, 2 eller 3. Så det här instansdeklarationen ger oss alltså möjlighet att addera funktioner. Och jag kommer att generalisera den ett steg. För nu är den additiv för just typen real till real, alltså double till double. Men faktum är att vi kan ta den ett steg längre och säga att om vi redan vet hur vi gör additiv på en typ A, då kan vi göra additiv på funktioner till A från ja, vilken typ som helst. Kalle. Nu ska vi se, could not deduce num. Ja just det, och där den här blir fel. För 0 finns inte av typ A. Men däremot finns 0. Nu ska vi se vad som blev fel här. Compilation failed. Okej. Så OAD hade nu fel typ. Men definitionen på OAD fungerar. Och då är frågan, vad är då? Vad har OAD för typ egentligen? Jo, det här är typen på OAD. Så om jag inte säger någonting till Haskell alls, så härleds den här typen. Den säger alltså att om A är additiv och jag får två funktioner från T, så ger jag ut en funktion från T. Oberoende vad T är. Så notera att T här behöver inte ens vara en numerisk typ. T är vilken typ som helst. Jag kan alltså, ja, vad ska vi säga? F1 och F2 har jag. Vi sa F3 är typen string till int. Och F4, ja, F3 och F4 har den typen. Så F3 av Patrik är lika med 1738 och F3 av allting annat är lika med 7. Medan F4 är lika med, ja vad ska vi hitta på? F4 av X är lika med 2. F4 av Y är lika med 3. Och F4 av vad som helst annat är lika med 0. Bara för att ja, hitta på någonting. Så om vi nu provar att se vad som händer när vi säger add f3 f4. Ja, det är en funktion från string till int. Om vi applicerar den på Patrik, då får vi 1738. Det är för att Patrik blir 1738 och det varken är x eller y, så då blir det 0. Det är kanske tråkigt att inget fall överlappar här. Vi får säga att x är lika med 7 och f3 av allting annat är lika med 1 till exempel. Om jag nu tar add f3 och så applicerar på den här funktionen på x. Då får vi 7 i den änden. Vi får 2 här och så summeras de värdena och så får vi 9. Så att nu har vi plötsligt av att vi generaliserade funktionen OAD genom att byta ut typsignaturen. Så har vi och genom att generalisera instansdeklarationen. Den här instansdeklarationen läses nu att om en typ A är additiv så är också funktioner från Kalle till A. Vi kanske ska byta ut Kalle mot T. Ser lite mer seriöst ut. Så är de också additiva. Så att om vi nu försöker, vi kan göra en liten sån här end code, begin code. Om vi försöker hålla reda på vad är liksom den här, så att det är mängden additiv, alltså de mängder som ingår här. Vi vet att int ingår där, vi vet att double ingår där. Och det är för att vi har skrivit här uppe additive int, additive double. Men vi vet nu plötsligt att om int ingår, då ingår också, nu skriver jag lite generaliserat här, t till int för alla t. Och även t till
double. Och inte nog med det, det finns inget som hindrar oss att använda det rekursivt. Så att T1, nu ska jag byta rad så att vi får plats. T1 till T2 till int. Eller T1 till T2 till double. Ska vi säga punkt, punkt, punkt. Så vi har plötsligt fått en oändlig mängd. Så att vi kan alltså addera funktionen lambda x, y, z till 3 med funktionen lambda x, y, z till x gånger, nej, att, ska jag säga, mull x, mull y, z, någonting sånt. Ja, vi har i alla fall gjort, vi har definierat en sån funktion, vi kan kalla den för Kalle, är lika med detta. Så fråga oss, vad är Kalle? Jo, det är en funktion från p till p till p till p, alltså fyra argumentsfunktion. Så att Kalle av 1, 2, 3 till exempel kan vi beräkna. Men nu har jag inte riktigt hållit reda på om alla de här multiplikationerna och sånt blir rätt. Men det blir nog 1 gånger 2 gånger 3 här borta plus 3, vilket blir 9. Så att plötsligt har vi alltså med hjälp av instansdeklarationer av vanliga slaget och den här parametriserade instansdeklarationen skapar en oändlig mängd av instanser för saker som är additive. Och som ni inser rätt så kan vi också göra samma sak med multiplicative. Så att vi kan alltså bygga upp ett ganska kraftfullt verktyg för att kunna arbeta med sådana här funktioner. Och jag menar, uttryck som man kan skriva i det här sammanhanget är alltså saker som sinus plus cosinus. Ja, okej, nu har jag inte definierat plus, sorry, r, add sin cos. Så add sin cos är en funktion från a till a. Om jag till exempel ger den värdet 0 så ger den sinus 0 vilket är 0 och cosinus 0 vilket är 1 och så summerar den de två. Så man kan verkligen arbeta med funktioner vilket är ett kraftfullt verktyg och kommer användas en hel del i resten av kursen. Inklusive i lab 2. Okej, okay, så att nu har vi tittat på att man samlar ett antal operationer av samma sort i en typklass. Lite mer om numeriska operationer och hur man gör funktioninstanser. Och det här första exemplet med klass C var ju den generella liksom, typklassidén. Då. Så det var allt för dagens föreläsning. Och ni får höra av er på frågor eller annat om det är några oklarheter. Tack för mig.